Välkommen tillbaka Adam. Med ett bottennapp. Jo, jag kommer Team Bottennapp, välkomna er tillbaka till avsnitt 2 av dag 2. Det här är då alltså utmanarlaget som utmanar botten med sina jiggar. Jiggar, stadig ledning. Vi, stadig trea. Upplev, ligger där emellan och jäckar. Och vi ska helt enkelt ladda för att ta oss ikapp dem. Men det blir fan svårt alltså. 1340 gram och en på 1 och 1. Alltså det är stora rackar alltså. Abborrfemman 2020 presenteras av Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Dart, störst på småplock. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Välkomna tillbaka till Abborrfemman 2020. Teamen har precis tagit del av lunchrapporten och är nu redo att ta sig an eftermiddagens fiske. Ser vi på scoreboarden så inleds episoden med Team Jiggar.nu i rejäl ledning framför Upplev och utmanarteamet CVC Catch with Care. Resten av teamen har än så länge endast en fisk på pappret. En dramatisk skillnad mellan deltagarna och en spännande eftermiddag väntar. Beslut som måste omvärderas och taktiker som bör omprövas. Välkommen till avsnitt 4 och ja, nu ska vi försöka att... vad ska vi försöka med? Vi måste komma över 5 kilo. Är det så? Ja, det är vårt mål. Okej. Gör vi det och blir slagna, då har de andra gjort ett bättre jobb. Ja, så är det ju. Det är ju bara att räkna. Men just nu ligger vi ganska bra till. Ja, exakt. Så att, ja, det känns jättebra. nu ska vi köra hårt och försöka uppgradera de här sista fiskarna till något bättre. Vi ligger på en andra plats nu inför andra delen av dagen. Det känns sjukt bra. Ja, så in i helvete bra. Nu gäller det att Jiggar har ett fantastiskt resultat, men vi måste jobba på. Vi är också på stor fisk nu, så fasen, det är bara att jobba. Ja. Jag känner mig riktigt het nu. Ja. Nu ska vi ta dem. Nu ska vi ta dem. Nu kör vi hårt. Nu kör vi. Kör hårt gubbe. Vart ska du kasta åt? Jag kastar där. Ja, jag kastar där. Kör. Ja. Alltså det är bevisligen så är det ju så här. Det här är ju en klarvattens djup stenig sjö där fisken står åtminstone den här tiden relativt djupt. Och vissa har knäckt koden och fiskar väldigt bra. Medan några team har misslyckats än så länge. Så att här gäller det verkligen att fiska med rätt grejer och med rätt teknik. Annars får man ingenting. Så enkelt är det med det. Jag menar, abborren är ju en sån fisk. Men är de i stöten då kan du slänga ut ett vingummi och de kommer ta den. Men är de trickiga som de är just nu, det är klart Adam, så måste du fiska rätt. Annars så blir det tufft, annars får du ingenting. Det är riktigt, riktigt roligt och jag tycker det är kul också att de har fått på Pig Craw, alltså en kräfta. Det är ju mycket kräftor i sjön. Det bevisar vi. Vi fick ju upp en abborre med en kräfta som han spydde ut en kräfta. Så att, imponerande. Men nu är det nya tag. Nu ska vi köra igen. Så vi ser vad som händer. Titta vilka killar. Sporting.se. Vi har ju inte en jigg i båten. Och
Och, vad heter de är så hyggliga? Du får bromsa. Hej. Så. Vad ska vi ha för någonting? Ja, jag tänkte någon jävla kräfta kunde ju varit kul ju. Det var hyggligt. Det är kompis. Och det är... Fan, när man är ute på sjön så är det viktigt att man hjälper varandra. Ja, är det verkliga livet också för den delen. Men det var ju hyggligt. Så vi kommer till prova runt lite grann. Jag kommer att fiska med den Vampire då ju, för den har ju funkat... Jag kollar lite där på den nu. Ja. Ja, det är rätt dansken! Nu oss i Team Sporting, vi måste göra tidernas comeback. Vi har fått våra små sketter smiskat upp rätt rejält här i trädgården och fått absolut ingenting annat än faradpumpen och små aborter. Men det är ju fantastiskt kul att se våra polare, framförallt Team Jigger som har fiskat som demoner. Det är bara att applådera. Helt fantastisk fiske alltså. Det är 5 kilo aborter har de på den 20 gram. Det är magiskt. På en halv dag. På en halv dag. Det är säger jag bara. Det är bara tummen upp. Vi måste göra comeback. Vi har inte så mycket. Vi är ju bang sist, så det är bara att kämpa. Det kan inte hjälpas. Så vi åker tillbaka var vi var i starten i morse. De la ju fisken mycket på regeln på en 8-10 meter Jigger, så det är väl där de ligger och fiskar, ska jag gissa på. Men vi har ju inte sett dem siden i... Ja, vi såg dem där de kom körande förbi oss på förmiddagen. Men det är fantastiskt fiske, så nu kör vi! Häng med! Ja, välkomna tillbaka. Vi har flyttat oss lite under lunchen till en spot vi inte har fiskat innan idag. Lunchrapporten visade ju att det går att ta stor fisk. Det är ett par lag som har gjort det riktigt bra, inte minst Jiggar. Grymt fiskat. Ja, vi behöver knäcka det, men vi tror på att fiska de här stenröserna. Vi kommer att börja köra mycket kräfta igen, för det har kommit upp riktigt stora fiskar och de går och äter kräftor i den här sjön. Så att det är det vi satsar på en stund. Och så får vi se en stund. Jag tror vi kör på det här rätt länge. Ja. Det är det som gäller. Vi behöver stor fisk och nu ska vi ta dem. Ja, teamen verkar minst sagt laddade. Nu ska dag 2 av Abborrfemman 2020 avgöras. Må bästa team vinna dagen. Jag smackar på. Är den bra eller? Nej, ingen aning. Jag gjorde lite gupp-i-gupp. Lite gupp-i-gupp. Så är det, där jagar den. Fan att jag har jiggen ute. Nej. Här ska jag hova. Det är så jävla bra hov så att vi måste ju hova. Nej, men jag kan nästan säga att den här är ingenting. Det är nog ingen uppgradering. I då lilla fisken. Någon jävla ska man ju få ibland. Nu har den hängt och rotat den här gäddan. Slå, hejdå. Oh, det där är stor fisk det. Är det det? Ja, det är stora jävlar. Där du. Jävlar, jag har den. Ja, jag vet. Jag har den. Du måste hova nu. Ja, men jag har ju jigg ute med. Det kan vara en höjning. Ja, det är en höjning. Men det högg i mitt med. Ja, men vänta, skitsamma. Du måste hova den här först. Ja. Nej. Var är han då? Det är en höjning. Det bara rycker i spöet. Jag har ju också fisk för fan. Fast det går bra. Vilken kross! Vilket... nu har jag en stor till. Oj. Jag kan inte göra något. Nej, jag vet. Jag sitter helt fast här. Du, den här är nog... Är han ännu större? Jävlar, ja, han är jättefin. Men fan. Men skit i det. Jo, men är det en höjning så är den viktigare. Ja, nej, men skit i det. Ska jag ta den här? Vänta. Jag kör den här. Vilken jävla väslan. Jag orkar inte mer. Hålla här. Så där ska det se ut när det är stor fisk. Det är nu. Vilken bumling. 1,09. 1090 gram. Vilken höjning. Skitbra. 1090. Skitbra. En magisk start på eftermiddagen för Team Upplev. Ska de klara av att gå om Jiggar.nu? Ja, 1,09 . 1090. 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 1090
Du tror man, jag tror inte att vi ska lägga så mycket mer tid där. 2 kast till. 2 kast till. Ja, där kommer den bara fram. Bättre. Ja, bara plocka på botten. Ja, den är fin. Där hade jag en också. Satan. För liten. En sån här liten return back to base, kompis. Ja! Hur du, vi måste göra upp en plan här nu. Ja, vi kan inte bara... Nej, men jag har ju haft 2 hugg här nu. Jag måste fan prova. Jo, jag vet. Jag tänker så att det inte är så att vi står och, liksom och smackar på 3 hektar så här. Då gör vi bort oss igen. Är det okej om jag kör eller? Ja, för fan. Kan du få lägga om den här? Känns lite som... Kolla, vad kan det vara då? Det? Ja. Är det en sten eller något annat? Ja, jag omfattar men borra för dig. Ja, den håller måttet. Man ska tacka Team Sporting för att de lånar ut jiggar till en. Piglet Craw. Långt ifrån någon stor. Kolla här, bass. Yeah. Ska vi väga denna här. Det är ju inget monster, men det är ju ändå en fin fisk. 370 grams sjöborre får man väl säga. Som posar lite grann inför kameran. Precis som jag. Vad heter det så att... Nej, du får simma tillbaks. Ha det gött. Plumpt. Första kastet efter lunch i alla fall, men den är ungefär lika liten som de innan lunch. Bara för att se. För vi har ju kastat tillbaka sådana som är större än den här. För det värsta är att det här är en godkänd. Den är fan god. Nej. Vi har ju 25 som minimått. Så. Det kan ju ha betydelse om vi har 5 stycken sådana här kanske vi kommer före de andra. Ja, vad vägt dem då? För vi har ju kastat tillbaka sådana som är större än det här idag. Har vi gjort. Ja, det har vi. Den här var 27. Första kastet nu efter en hel jätteabborre på 2,2 hektar. Det är någonting i alla fall är det. Men de behöver bli, vad säger du Stefan, 5 gånger så stora är lagom va? Ja, 5 gånger så stora. Det ska vi ta. Den här är mat till den andra. Så simma ner och bli uppäten nu. Jag har bytt bete. Just nu kör jag Piglet Craw. Kräftorna. Det är väldigt mycket kräftor i den här sjön. Och det kommer upp ett par rätt fina abborrar på de här på räket. Så det kanske är det som är nyckeln på det. Det finns ju ett gäng fina färger. Jag har ju pimpet en här hvor jag har målat klöarna. Jag har målat vitt och sån här pimpet upp dem lite rosa på klöarna. Så finns det lite andra färger, men ja. Jag vet att killarna fiskar ganska mycket kräftor på räket. Där är det bra fiske. De har ju fan nästan 5 kilo, så jag skulle inte bli förvånad om de har fiskat kräftor. Eller så har de fiskat crankbaiten. De ligger på 10 meter vatten. Vi ser dem ju tvärs över på andra sidan av sjön. De ligger långt borta. De ligger så ungefär som oss på 10 meter vatten. Så ja, enten så fiskar de något liknande vi gör, eller så fiskar de crankbaiten i mellanvattnet. Men vi har inte riktigt haft en till att stiga i mellanvattnet som vi hade där de var här sist. Där fick jag på jerkbait, men så länge står de nere vid botten, så vi får testa oss fram. Vi kan inte få mindre än vi fick i morse, så det går ju inte. Det är ingen superkluns, men kräftorna funkade. Kameramannen försöker förstöra min utrustning, men det kan jag leva med just nu. Nu kör vi. Ingen jätte som sagt, men godkänd. 0,55. 0,55. 550 gram.
Det är lite roligt de här. De liksom ser ut som de försvarar sig när de står på botten. Du kan få ta 2 till och så tar jag en som är lika stor som alla dina 4 tillsammans sen. Gärna. Då är jag nöjd. Då är vi nöjda. Då hade vi också varit nöjda, men det verkar vara glest mellan kvalitetshuggen för teamen just nu, vilket såklart också öppnar möjligheten för vissa att klättra på scoreboarden. Giganten! Rickard! Rostaren. Varför heter han Rostaren egentligen? Han har varit toastmaster en gång i tiden, det är därför. Eller så har han varit komiker. Jag hade lagt mig på den position de har också. Nej Johan. Varför då? Om du hade kunnat ligga här. Ja, men nu ligger jag ju här. Ja. Då kan du inte ligga där. Nej, men om jag hade kommit som 2 så hade jag lagt mig där. Ja, just det. Förmiddagsfisket är ju hett alltså. Det kommer komma någon halvtimme då är det nice liksom. Det tror jag. Ut med en jigg till. Jävlar, det är fullt av dem där ute. Men jag måste ju väl hova åt det. Ja, men det kan jag göra själv. Kan du? Ja. Ja, men hovar då. Vart är mitt spår? Vart är de? Rakt ut. Fy farao! Helvete! Fan, det bara snaskar i grejerna här. Det är snaska! Fy satan! Det är snaska! Det är snaska, det är bara sån där grisjävlar. Kolla honom! Det är så här, det är helt sjukt alltså. Ett lass med riktiga jävla stabila fiskar. Helt sinnessjukt. Helt galet. Oj. Ja. Vad vägde den? 1,02. Vad sa du? 1,02. 1,02? Ja. Är det sant? Ja, 1,02. 98. 980. 980. Ja, då var den mindre. Ja. 99. Ja. 99. Ja. Här sitter jag och har abborre. Den där tar du själv, va? Ja, den tar jag själv. Herregud vad han stånkar den här. Den är stark alltså. Vi snackar bäst. Jävlar. Vilken jävla gris. Tyst, de CVC är där borta. Den där är 1500. Sittande på knä. 1410. Fan så gott, vilken fisk. Gisses vilken. Kolla, de blir så här. Vilken vackerskap. Kolla vad den är kraftig. Kolla på huvudet här. De blir så där av att gå och böka bland stenar och jaga kräftor. Det är skavsår liksom på huvudet. Det här är en fantastisk insjöabborre. Grymt fiskat team Upplev, en ny toppfisk för dagen och ni jobbar er verkligen i kapp teamjiggar.nu. Mina damer och herrar, piglet 10 cm varianten med en 18 gram skalle på det här pelagiska fisken när fisken står i frivattnet. Det är magiskt, bara att vincha hem den. Sen smäller det, som ni har sett. CVC, de kommer närmare och närmare. Jag kan nästan lova att Trumman såg den här 1410. Han har som jävla kik. Det är för fan helt omöjligt att han kan se det bortifrån. Han sa det säkert till Alan. Skulle han vara någon slags stålmannen då med kryptonit? Ja, han har så kikarögon. Han kan se hur långt som helst. Han ser allt. Bakvänd kikare? Ja, en bakvänd kikare som tunnelseende. Jag tycker man skymtar något. Jävlar vad fisk det stod här. Gjorde det? Ja. Fisk direkt, första kastet. Hittar dem? Ja. De stod i le, gubben. Ja. Ingen uppgradering. Men första kastet när vi kom hit slaktade in en liten rackare. Så att det känns ju lovande. Där hade jag också. Satan. Vilket hugg alltså. Snyggt. Det här är större. Bättre? Ja, den är fin. Den här kommer på tavlan. 510 gram. Schmack. Pig craw. Nu kör vi mera. Hitta lite lä. Vi kan ha sneglat på vad Upplev höll på med. De är ju så pass högljudda så man hör dem trots rakt över fjärden. Bra Adam.
på det igen. Det är så här, om man ska säga det så här, vi är sämst utav de lag som har fått alltså fullt papper. Jag tror inte att de andra lagen kommer att kanske lyckas fylla sina papper. Kanske de gör det, men det tror jag. Ja. Men poängen det med att säga, det är att vi ska ju försöka fånga liksom några, bara uppgradera. Vi ska ju försöka få några stora fiskar nu så vi kan gå om dem. Ja, nej, just nu så känns det som att vi bara har randomfiskat lite grann här. Jag vill tillbaka till där vi har loggat förut och där vi har haft lite fisk. Så att vi åker tillbaka där vi startade. Där är lite le tror jag också. Så att jag tror på det stället. Där kommer vi ta dem. Ja, vad är den bättre eller? Ja, båten. Ja, men det kan med lite tur vara godkänd. Scoop. Den är Piglet. Vampire. Ungefär samma size, lite smalare. Jag tippar på 330 gram. Vi väger den snabbt. Fiskar vi vidare. De står där. Med den sten. Ja, men... Nej, fan vad samma. Den är fan större. 380 gram Piglet i färgen Vampire. Nu ska den få komma tillbaks för nu har vi icke tid. Ha det gott! Så ses vi kanske någon gång. Och hopp! Hej då! Jag får skriva upp det. Jag sätter min mobil här med Remans X-Grip. Skitbra att hålla för övrigt. 13,56. Fyller vi ett papper så kommer du blixtra till att fånga minst en stor. En liten igen eller? Ja, jag tror den är liten. Är det lönt? Nej, det sitter jävligt löst. Vi verkar ha hittat en liten fläck här, men det är absolut inga stora abborrar. Men i detta läget vi befinner oss i så är det nog rätt så viktigt för oss att bara fylla ett papper. Vi kommer aldrig kunna slå jiggar ändå. Det är ju det är helt sjukt bra fiskat av dem idag. Alltså de har ju fiskat som demoner. Alltså kommer vi på den placeringen som vi ligger nu, 4, så är vi ju absolut med i guldstriden imorgon. Min plan, eller vår, fylla pappret snabbt som en öna skiter och sen efter det så tar Johan över och fångar stort. Här kan man också göra en liten nappar. Vi på Sporting har alltid bananer i båten. Då har man något att skylla på när det går dåligt. Jag har ett superbra tips för ni som fiskar när det är både tidig vår och höst och när det är ruskigt och det är kallt och det är geggigt och det är regnigt och sånt. Visens nya Bibs and Brace tillsammans med deras pupajacket. Många tror att Visen bara gör flygfiskegrejer, men det är faktiskt helt fel. De är otroligt schyssta grejer för spændfiskare. Vind- och vattentäta med fickor, varma fickor. Jätte schyssta bibs som går väldigt högt upp. Sitter otroligt bra, håller dig varm på dessa kalla höstdagar. Ett supersätt till ett fantastiskt bra pris också, så det är något jag kan rekommendera. Det är bara att gå in och titta på dem. Och snygga är de också. En mikrob. En abborre i alla fall. Inte många fiskar vi får idag, de är ganska små, men de står och trycker längs botten och de har faktiskt lite, om ni ser de här små pigmenten på orangea, det är mycket kräftor och sånt och käkar, så Stefan Surre kör med en kräfta medan jag kör med en Piglet Shad. Och den, ja, ingen bjässe fortfarande, men den sög i sig den. Så någonting är det. Dra ett par till där. Hej då.
Det nya stället som vi började köra här efter lunch som har gett lite fisk, det är egentligen exakt samma typ av plats som vi har fiskat mycket innan under dagen med ett sånt här stenröse som går ut i vattnet. Men skillnaden här är att det här är ett sånt ställe som är enklare att hitta även utan ekolod. För här ser du väldigt tydligt på land precis hur det fortsätter ner under vattnet. Så sjöar med kräftor, man ska fiska abborre, leta sån här struktur på land. Troligen fortsätter det likadant under vattnet. Nu. Hov. Jag är på väg. Var kommer han? Håll ner den. Bra. Och så upp hit. Vänta. Ja den. En halv kilo till. Fan, du krossar Karl. Han tog precis på väg upp. Det har ju kommit upp ganska blandad storlek på abborrarna under tävlingen och ganska mycket. Så det tyder ju faktiskt på att reproduktionen ser bra ut i den här sjön. I alla sjöar är det ju absolut inte så. På många håll så jobbar sportfiskarna bland annat med att lägga ut risvasar i sjöarna. Bland annat hemma i Karlstad, men även Stockholm och många andra platser. Just för att hjälpa reproduktionen, och det är ju en av mängder med bra saker sportfiskarna gör. De anordnar barnfiskeskolor för att få nya generationer intresserade av det vi älskar. De jobbar politiskt, vilket är det kanske allra viktigaste. Det är gäddfabriker som de flesta känner till idag och så vidare och så vidare. Tävlingsverksamheten ska vi inte glömma. SM-tävlingar, streetfishing finns massor för de tävlingsintresserade tack vare sportfiskarna. Så att gå med i sportfiskarna om ni inte är det. Det är jätteviktigt för sportfiskets framtid i Sverige. Det kostar nästan ingenting att vara med och gör jättemycket. Mycket bra sagt Robin. Sportfiskarna är en viktig organisation. Fisket är blandat i båtarna, men tack vare upplevs fina fiskar kan vi nu se att de faktiskt lyckats gå om Jiggar.nu. På tredje platsen har Trumman och Adam parkerat och resten av teamen börjar så sakta fylla pappret och komma med i matchen. Fisk. Yes! Grymt Johan. Tror du vägen direkt. Så sjukt när man ser dem på lod och man kan träffa rätt. Det var faktiskt en höjning. 820, är det? Ja. Och innan hade vi, tar den bort en 670 där. Okej, nice. Ja, exakt. Sweet! Ja, det här är troligtvis ett gäng med lite större abborrar som simmar här ute då. Det är helt frisimmande pelagisk fisk. Ja, vi ska se om de vill komma in till. Vi har haft problem nu på slutet att de vill inte ta. De hugger inte redigt. Men det är så här i det här fisket att de har väldiga huggperioder och det kan gå timmar mellan att det smäller. Men när det smäller, då måste ni vara på bollen. Då smäller det. Om man ska fiska abborren pelagisk i mellanvattnet över lite större djup som det här kring 9, 10, 12 meter, så har jag lite tips för er. Ni kan kolla hur jag gör. Jag kastar ut jiggen. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Nu börjar jag ta hem jiggen. Och varför börjar jag ta hem jiggen vid 10? Jo, för i kasterna innan har jag räknat till 20 och då slår jiggen i botten. Det är alltså i botten på 20. Så när jag börjar fiska vid 10, då fiskar jag om det är 10 meter djup på 5 meter. Och då fiskar jag hem jiggen med långsamma drag så här, släpper, tar in lite.
Då kommer jiggen hela tiden och dansa in här mellan typ, mellan 4 och 6 meter. Och för de här abborrarna som gärna vill jaga upp på löjerna så blir det perfekt än att man traditionellt fiskar bottenstuds som funkar bra på hårdbottnar och så, men på pelagiska fisket så måste ni fiska över fisken. Tänk på det, i ert fiske så kommer ni lyckas med det här. Här, 6. Här är värsta branten. Ankrat. Vi provar här får vi se först. Då är vi lite ovanför hela köret. Visst. En bra eller? Nej, jag tror inte. Liten? Jag tror det. Ska se när den kommer. Samma size. Trögt kanske. Tyvärr för liten. Den sitter långt inne nu. Ja, den där tog på en piglet i alla fall. Coolt. Sakta vid botten. Pang. Nu är vi inne i en tuff period. Vi har inte lyckats hitta någon fisk, träffa någon fisk. Men det är bara att gnugga på. En flytväst är ett måste på sjön. Men vi är ute i sen oktober. Det är ungefär 10 grader i vattnet. Vi är väldigt långt från närmsta hus och hem. Och då är mitt tips och rekommendation faktiskt ett av mina smartaste inköp. Det är Ursuit MPS. Det är då ett flytunderställ med dragkedja i Gore-Tex. Även om jag skulle trilla i vatten så är jag torr. Givetvis blir plaggen ovanpå blöta, men min kropp är torr. De är inte så fasligt dyra. De ligger runt en 6 000 kronor i handeln. Och det är faktiskt en billig livsförsäkring. Flytvästar i all ära, men ska man vara helt säker så ska man ha en Ursuit till det. Helt rätt Adam, man kan inte vara nog försiktig. Se till att ha rätt säkerhetsutrustning ute på sjön. Även Rickard verkar ha ett hett produkttips. Faktiskt visa en bra grej från Strike Pro. En sax, kolla. Så liten den är. Får plats i betesboxen till exempel. Rips. Så blir det en skitbra sax med tänder här inuti som klipper en flätlina bara så. Zip! Skitbra och prisvärd. Och sen en annan fiffig grej. Det är faktiskt en liten handduk. Man kan inte tro det ser ut som en liten hockeypuck. Så blir det en skitbra handduk. Man kan ha skurit sig på en gädda eller man har fått olja på händerna eller vad man vill torka sig helt enkelt. Kolla. Och den kan ju givetvis återanvändas. Men det är ju... Och dansken kan ju ha mycket stor glädje av den ibland också. Ja, absolut. När det krisar. Men jag tror inte han lämnar hemmet utan en toalettrulle i vilket fall som helst. Jag tog med en sån här till honom också. Ja, det är snällt. Kan du ge till han ikväll? Jag har sagt till han att den finns på plats. Available. Yep. Ja, tips från coachen. That's all. Nu ska jag fiska. Fisk. Snask eller snask. Men det är en borre ju. Fan vad bra nästan. Nej. Men den går in på pappret i alla fall. Ja. Fisk. Så. Tackar. Eh, 450 gram. Ja, det var ju grymt ju. Tyckte den såg så jävla liten ut. Men nu har vi ett försök. Nej men lille vän! Han har ju för fan ålat sig på alla maj, kolla! Tur man har pinewoodkläder oss. Som klarar och sånt. Så, oj. Vi släpper tillbaka. 440 gram. Piglet Raw. Här då. Eftersom jag har savlat med mig nu så kommer den väl till hands. Min handduk. Från Strike Pro. Full papper. Ja! Jag blir båten med en för guds skull. Ja. Den är liten. Ja, men det skiter i. Ja, faktiskt. Det är jag också nu. Badna år 25. Det är jag. Kanske. Diskuterbart.
De sväljer, även om de är pissmå så sväljer de hela jiggarna. Gör. En gigantisk 2 hektos. Men om 5 år kanske 1 kilos. Och en fisk vi ska ha. Vad var det du sa? Mormor. Det finns ingen jävla mormor här. Ta in till nu så vi kan åka. Det där borde. Ja. Det är ju ingen kilos bit, men det är ju bra mycket större än de andra. Vad fan det. Vad fan. Det går inte bra för Team Sporting just nu, men än finns det tid. Hur går det för våra värmlänningar? Ska de lyckas fylla sitt papper? Han var där och 1/2 kilo sedan. Nej, det var mindre. Så. De lurar den ibland. Ja, jättekräftfena vet du. Ja. Syns tydligt på buken. Kolla vad rund han är för att vara så liten liksom. Fantastisk fisk. Ja, nu är det bara dina uppgraderingar som du ska ha nu. Ja, nu ska jag byta ut alla de där fiskarna. Ja, nu har jag gjort mitt. Ja, då kör vi. Kan jag börja fiska på allvar. Det är ju ganska sent på hösten nu och man startar ofta fisket i mörker och åker hem i mörker. I morse när vi körde hit så var det mycket djur ute runt vägarna. Och i de lägena så blir det ganska självklart att en försäkring är viktig. Och Svedea har fantastiska båtförsäkringar. De har en fantastisk service. De kan just båtförsäkringar och det är därför så många av oss sportfiskare har just försäkringar hos Svedea. Tänk på det, var inte utan försäkring och kolla på Svedea, de är ett riktigt bra alternativ. Oj oj oj, lugn och fin. Han är inte klar än. Kommer in vid båten här. Det var en av de 2. Nu tar du den andra, Karl. Ja, jag ska försöka. Det här är dagens största idag. Ja, det är väl så en väldigt grå dag börjar vända till något lite ljusare. Pig craw, kräfter. Vi var inne på det från början. Vi skulle ha fortsatt med det. Kräfter, det är klart det är grejen i en kräftsjö. Hur svårt ska det vara? Ja, nu plockar vi en till. Lite större så vi knäcker kilosvallen. Ja. Är det så? Yes. Okay. Jag tror att den här är helt okej också. Jag kan hjälpa. Den här är riktigt stor, kan jag säga. Bra. Sweet. Ta den här. Jag ska ta en till. Den här är också bra. Har du en? Ja. Ja, då får vi skopa 2. Den är fin. Den är fin, den är jättefin. Ja, men jag har ju för fan. Den är jättefin. Bra sweeters. Nu smackar det på hur mycket borrar som helst här i kvällsljuset. Wow. 2 riktigt fina. Riktigt granna. Riktiga jävla klossar där ute, större än vad vi har fått idag. Nej. Jo, det är det. Jag tror inte du får någon av dem. Ja! Jävlar, jag måste hoppa förbi. Du, den här stånkar och rör sig jävligt bra du. Jävlar vad han stånkar. Skicka jiggen bakom här. Jo. Vi hoar. Så här blir de på huvudet när de går och... Om ni ser det här att han är lite grå och lite sårig. Det är när de går så här och emellan stenar och försöker plocka upp kräftor. Även stjärtfenan har fått lite stryk här. Ser det skavsår där ute också.
När de piskar emot stenarna och försöker liksom komma ner. Ja, man blir lite fartblind när man har fått så mycket stora abborre. Jag trodde att den här vägde typ 950, men den vägde 780. Vägde den. Vilken skitfisk. Nej, det är absolut ingen skit. Det är en fantastisk abborre. Riktigt fin abborre. Ja. Det här var jättekul för jag såg 3 stora individer stå ute på siden, kasta ut och så bara lät den sjunka ner och så kommer en sån här fin kräftätare. Härligt Jonas! Ja. Åh, så jävla skönt. Den hjälpte oss inte ett dugg, men det är så jävla kul att fiska abborre med de här sköna spöna. Det är BFT Lizard X, Adam Orre Signature Edition. Just de spöna vi fiskar med i Haspel, de är 5-20 gram klassade och jag skulle säga att det är lätt 25 gram spö. Det är ett spö, även om man absolut inte ska slå spön i relingen på det här viset, så är det en så kallad wrappad klinga här. Det sitter en krysslindning över hela spöet som ytterligare förstärker det. Så det tål en del slag och grejer och det är inte dumt att ha, för det blir mycket så när det blir kaos i båten, man kan tappa spöna. Och då är de här spöna väldigt, väldigt starka och bra. De kommer inte gå av. Och som Jonas säkert sa så är den här aktionen då med en väldigt stadig underdel, en mjuk toppdel så att betet kan komma iväg långt. En perfekt kombination när ni kör lite djupare, för då har ni vridmomentet att kunna kroka fiskarna. Otroligt viktigt. Kanongrejer, Lizard X. Verkligen fina spön och det kommer även upp en del fina fiskar i båtarna så här när dagen rör sig mot sitt slut och jakten på viktiga fiskar blir allt mer pressad för teamen. Det här är en bra till och med. Det här är stor. Den där är bra, den där är bra, den där är bra! Snyggt gubben! Gött! Modet började svika mig efter att det liksom har varit stolpa ut på mycket. Men så fick vi den här på 770 gram. Vad fan är det? Kolla stjärtfenan, tror man. Vilken flummig. Jag har börjat regenerera en stjärtfenan. Coolt. Jag blev av med ett par pig craw här på några riktigt elaka stenar. Men så böt jag till brown chartreuse flake med en 12 gram skalle. Vi har kört med 15 och 18 hela morgonen. Eller hela dagen rättare sagt. Och lite längre hängtid. Smack sa det bara. Så nu kör vi igen. Tekniken bakom man står och kastar med såna här kräftor, det är att man fiskar en jigg så vill man gärna lyfta upp jiggen ganska högt. Att man drar upp den. Jag har märkt att det ger rätt bra effekt av att bara dra jiggen på botten. Alltså skallen ska nästan ha så mycket kontakt med botten som möjligt. Och så tänker man att ja, men 10 gram och 12 gram kontra 18 gram, det är bättre desto mer vikt man har. Men fisken suger in betet. Har du lättare jigg så lättare flyger betet upp när abborren går och drar efter den. Så jag brukar försöka att hålla, istället för en klassisk spöföring uppåt, försöka hålla ner spöet så hela tiden kan dra jiggen. Det tenderar att man fastnar lite oftare. Men det känns som att man får lite mera hugg just på kräftan. Utrustningen för bäst effekt i mitt tycke, om man står och fiskar kräftor så här med lite vind. Det är Lizard X 7,6 upp till 30 gram. Det är riktigt mycket kraft i. Men har en fin känslig topp. Så känslig topp, mycket ryggrad. Så det går att sätta hårt mot hårt på de här stora abborrarna som vi undviker av någon anledning. Men när det gäller de allra största, då ska man ha rejält med kraft i spöna. Det får inte vara för påkiga, men det ska ha bra feeling i det. Ska vi försöka ta en till. Eller vad säger du till Roman? Ja. Va? Ja. Ja? En par kilos. En par kilos. Är det glada miner i båten då? Hade alla varit över halvkilot så då hade man ju ändå fått varit hyfsat nöjd med tanke på vilken, alltså så dåligt vi har fiskat. Men klockan bara 3:30.
Den är 3:15, 4:45, kvart. Snaskar du? Mm. Är det så är det hovning? Ja. Det är 370 gram alltså. Ja, det är ingen. Ja, men det är en sån 400 gram. Det är lika bra att skopa i skiten. Skopa i den. Så, varsågod. Tack. Ja, då fick vi i alla fall upp. Det fick bort en. Stå inte där och tugga. Höj den på det vanliga stället. Ja. Ja, bra. Då ska vi skriva upp den, ja, så släpper vi den lilla skojaren här. Ja, jag vet Lubbe, det går inte jättebra för giganten. Men vi är inte ledsna för det. Vi står här. Vi har trots allt ett fullt papper. Och vem skulle kunna tro det innan idag? Men vi maler liksom på med våra pigcross som vi ändå har fått lite fisk på. Och hoppas på att uppgradera vårt papper hela tiden. För vi vill ju absolut inte bli sist. Utan vi satsar faktiskt på en 4:e plats. Hur dåligt det än låter, men det gör vi. För att vi låg så pass långt efter både utmanarna, jiggar och upplev. Så vi kör på. Ja, det är bara att kämpa på Rickard. Det räcker att pricka in ett stim så kan allting förändras i poängställningen. Fan, han är tung. En jävel. Nej, nu åker vi. Nu får det räcka. Nu är det fan nog. Ja, det är löjligt. Det här kan vi inte hålla på med. Ja, vi skämmer för fan ut oss. Var ska vi åka? Ja, nu åker ni igen. Det är bara dagis. Vi kan inte stå och fiska med på det här, det går inte. Vi får last light of Durins day. Mm. Yes. Exakt. Det är solen, där står det en kräftsnaskare där och väntar på mig. En solabborre. En solabborre. Nej! Åh, han tog. Ja, han tog igen. Åh, gott. Och det är ett helt stim med. Det var 3 lika stora med. Ja, jag ska se ifall jag kan klippa någon utav. Ja, jag har. Du har en till. Men vi får hova 2 på en gång, va? Du tog en dubbel själv, Karl. Hur ofta gör någon det? Ja, det är fullt med fisken här. Ja, jag har ankrat. Jag skriver här på en gång. 0,59. 0,62. 0,62. Snyggt böjda, 2 riktigt viktiga fiskar idag. Ni är någonting på spåret. Det höjde vi oss rätt så rejält, va? Ja, vi bör ha höjt oss, jag vet inte. Ett halvkilo. Ett halvkilo eller någonting direkt där. Ja, det får du. Där satt den. Den här lyfter jag. Eller? Ja. Ja. Vad har vi? Det är de som är rätt under oss här. Vad säger han? 0,46. Ja, det är som minsta. Ja, det är större än så, förutsatt att båda dina 2 andra är godkända. Men det räknar jag med att de är så runda och goda, de här rackarna. Hej då. Den här kan vara jättestor alltså. En kloss? Ja, det här är kloss. Ja, så ja. Den var riktigt fin också. Vilket jävla gott. Jag fiskar väl vidare, ja. Kastar du, Johan? Det här är abborrfeber. Jag är helt adrenalinstinn så att det finns inte. Alltså. 9,40. Yes. Bra fisk, Jeppe. Den här är nog helt okej. Vilket as. Den där är asstor alltså. 1290. Så ja. En bra, dålig. Ja, den är bra. Finns inga dåliga här verkar som.
jättefin. Headshakes. Den är fin. Oj, vilket as. Vilken jävla klass. Fiska Johan. Fiska, kör. Kör. Alltså det är helt sjukt fiske nu. Det är roligt när man får stoppa tillbaka de här. Den här väger 1,5. 1,5 väger den. 15, ja. Sorry. Hatten avgiggar, helt magiskt insjöfiske och ni har verkligen knäckt koden idag. Nu får de andra lagen det tufft. Kikar vi på scoreboarden kan vi se att Jiggar tar tillbaka sin första placering nu med upplev hack i häl. Team CVC har också lyckats uppgradera men har nu böjda spön farligt nära. Sportfiskegiganten har också lyckats fylla pappret medan Sporting tyvärr saknar en fisk. Men än finns det tid att skrälla. Det såg ut som det kom ett gäng där. Fan, går de igång på motorn tror du? Kanske. Ja. Varför de kommer Kanske. insimmande på det där viset? Det är andra gången det händer. Ja, det kan vara såna raggarbrudar. De liksom... Åh fan vilken schysst motor. En Suzuki 150. Fan vilket gött ljud. Brudar, kom nu. Kolla här. Det här är en liten Ram Rollerball. Den används till hovar för att hålla dem på plats. Den är utvecklad främst för kajakfiskare men nu finns det även tillbehör för att kunna fästa det i båtarna också. Den kan användas på flera sätt. Dels kan man ha 2 stycken för att förvara hoven i under transport. Sen kan man ha den som vi har bara en. Då kan man, om man har en lite större hov och man har ett riktigt abborrerally som man har ibland, då kan man ha den här, man vrider ut den så här. Och så har man, om man har en liten djupare hov så kan man ha den som en liten livewell under tiden som man håller stimmet igång och fångar fisk efter fisk. Just nu tjänstgör den som hovhållare så att vi vet vart hoven är hela tiden. Och den sitter som berget här i som ni såg. Det går knappt att få loss den. Men man gör så här. Och så kan man bara klicka dit den sen igen. Ligger den perfekt bra där. Nu är det massa abborre här, Håkan. Vart? Överallt, på båda sidor. Nej, jo. Inga stora. Inga jättebjäss. Jo, kan finnas där ute. Oj då. Det här känns tung. Lite firra. Jajamän. Whack-a-mole! På gång att bara tokbajsa ut någonting här. Det får du göra i sjön. Coolt! Ja. Höj ett par hektar bara. Jajamän, eller 1 kilo. Ja. Bättre? Nej, den är likadan. Nej, jag måste fan byta till kräfta jag också. Ja. Nu ska jag visa här vilka glasögon. Ni har säkert stått och undrat vilka snygga brillor jag och Röstan har på oss. Det är Leech Tarpoon. Finns med blå mirrorglas eller grönt mirrorglas. Riktigt lätta, sköna glasögon som är polariserade. Riktigt skönt att på sig sådana här soliga dagar. Och framförallt just den polariserade linsen som dessa här är suveränt. Speciellt om man fiskar på lite grunt vatten, spanar efter fisk. Som igår när vi fiskade på ruskigt grunt vatten. Så vår filmkille, han hade faktiskt ett par leachbrillor på sig. Så han såg inte botten. Men vi tog dem på oss, såg allting klockrent. Och det är absolut inget snack utan det är mer än riktigt. Så är ni sugna på riktigt coola brillor som fungerar vid vattnet, som på stan, som på nattklubben, Stureplan. Då ska ni ha ett par Leech Tarpoon. Du får låna ett par av mig om du tycker det är jobbigt. Om vilket är jobbigt? Solen. Tack. De är riktigt sköna. Just. Kolla. Han blir till och med snygg. Jag har fått längst idag i alla fall. Jag är bäst. Överlägset längre än dina fiskar idag. Ja, mycket längre. Så jag är bäst.
Det enda som är bra med den här dagen, det är att den snart är slut. Det ska inte vara sån. Klockan är 17.06. Vi har exakt 49 minuter till ända den värsta abborrefiskardagen i mitt liv. Det enda som kan rädda dagen är en äkta Hail Mary. Ett kast i blinde och så en hygglig fisk. Får vi ingenting mer idag, då är vi helt borta. Vi är borta för Big Tree, vi är borta för abborrefemmeren. Vi är bara statister på torsdag. Men så det är det som gäller. Det är ju lugnt, det är många minuter kvar. Det är många 40... Du såg ju giganten igår. Såg giganten igår. Det är ju kräfter som levererar här, det är ju helt klart. Vi fiskar ju inte så mycket kräftvatten hemma. Kräftabborrfiske, vad vi nu kallar det. Det finns sådana vatten hemma i Värmland. Det vet jag, men det är inte mina hemmavatten. Det är ju inte de här som står och äter kräfter i stenröserna. Det är klart de äter kräfter också, det har vi sett på dem. Men att de har gått i det här sundet och jagat, de har ju jagat något annat, löja eller någonting här nu. Nu håller de på med någonting där borta. Ja du, det är tämligen omöjligt att säga på det här. Där har jag i alla fall fisk där inne. Ja, det ska du ha. Hade nafs 2 gånger där. Nu har fisket kommit igång verkligen här på kvällskvisten. Vi kan i stort sett bara lägga ut kräftorna på botten och vänta tills linan spänner upp, så är det bara kroka. Ja, det är helt galet. Jag vet inte hur många fiskar vi har fått. Typ 15 fiskar. Hur många dubbelhugg har vi haft? Ja, vi har dubbeldrillat fiskar över 800-900 liksom. Så att, ja, det är helt galet fiske nu alltså. Verkligen. Jajamän. Nej, jo den är på. Fasen, jag hinner ju inte ens fiska nu. Jo, men den är inte jättestor. Eller jag vet inte. Eller? Inte jättestor, det är helt okej fisk. Ja. Okej. Jag vet inte, den känns helt okej. Men... Den väger 7,20. Ska du testa den här då? Ja, absolut. Den väger 84. Brother. Team Jiggar har verkligen prickat in ett stim här på kvällskvisten och de verkar helt ostoppbara. Ska någon lyckas gå om dem? Här måste vara en bra fisk. Den här är riktigt stark. Jag får inte upp honom. Alltså. Kolla kort. Oj. Härligt. Jajamän. Jag har lust att skrika rakt ut, men jag tänker inte göra det. Det här kan fan vara pers om man har lite tur. Nu är vi här på klickstigen. Helt galet alltså. 14,40. Den väger 1,41. Ja, det är riktigt nice. Ingen pers, men det är grym borre. Riktigt grym. Helt otroligt, Jiggar har en ny toppfisk och ökar rejält återigen på scoreboarden. Nu måste det väl ändå vara klappat och klart för dagens topplacering för Team Jiggar.nu. De är ju rakt under båten nu också. Gör det? Men det där var snask alltså. De simmar som... Där! Nej! Jävlar, det var en som högg. Ja, vi fick in ett stort stim abborrar igen här. Ja, nu är de här. Men vad lustigt, jag hade en stöt bara. De verkar som de inte vill gå på det. Men det här det är inte de där stora klossarna. Jo, men det var det ju först. De har ju dragit nu. Inte alls så helt rätt ut. Du ser ju på skuggorna. Ja, men de går ju högt upp. Ja, de går högt upp. Ja, de gick jävligt högt upp. Det här är så svårt fiske. Att vi har lyckats här idag, det är helt otroligt alltså. De gick så högt upp i vattnet. Snacka tror de om stack att utnyttja läget till max när det dök upp. När det var bra, när de tog. De tar ju inte. Det var bara ett jävla hugg, sen var det borta.
i och med att det har varit nära stenstruktur som har varit grejen nu sista tiden för oss, så ska vi prova att köra en stor stenplatå som är mitt ute i den här delen av sjön. Vi ska lägga oss på kanten av det och fiska av branten, för det var mycket betesfisk när vi var där. Men när vi rekade så fick vi bara knattar, såna här riktigt små rackare. Så att jag tror att vi fiskade lite fel under reket gällande sådana strukturer. Så att hårdbotten där har varit the shit. Så ja, kräftorna ska få gå varma. Pig craw. Nu kör vi! Nej, det var felkrokat. Nej, det var en abborre. Snyggt. På första kastet. Vi har haft ruggigt tufft. Adam har fått igång dem lite grann på kräftan. På Pig craw. Han har dragit säkert 6 fiskar här under eftermiddagen. En riktigt fin på 770 då. Nu har vi bytt ställe. Vi fiskar mitt i sjön. En stenplatå som Adam har loggat in här. Förhoppningsvis så kan vi lura några strykare här. Stora rackare. Nu är det en bra fisk på här. Kom igen! Samma size. Det fina med kör lite framåt bara. Mega imaging, det är att vi får ju fram allt som försiggår. Så ja, det är lugnt. Ja, bra. Djupt ut på sidan. Vi har betesfisk under oss, vi ligger precis på kanten. Så här är då utåt mot sjön. Och där är uppåt då mot grynplatån med massor med stenar. Så har du fisk här under oss. Betesfisksten med lite predatorer, troligtvis abborrar. Och då och då så ser man lite fina ekon här på sidorna. Och att komplettera det så har vi då givaren som sitter kopplad till elmotorn. Så att jag ser att jag har 9,3 meter här. Och trummarna bakom sig har väl ungefär detsamma. Men ja, här är det ungefär samma nu. Men ibland kan det ju diffa 4-5 meter när vi är en brant. Precis. Så det är smidigt om man då letar och du har en Minkota elmotor. Är det att du kopplar ihop den med porten till din skärm fram. Länkar du den sen tillsammans med huvudenheten så får du även fram datan som du vill ha, säg från akten då. Mega imaging givaren och 2D-givaren. Så det är fruktansvärt effektivt faktiskt. Titta, vilken liten skojare. Den avslutar nog Sportfiskegigantens fantastiska äventyr i en småländsk insjö. Det var en rätt bra avrundning på denna här dagen. Alltså. Vi har varit och ingen kan säga att vi har öst fisk och ingen kan säga att vi har fångat stora fiskar heller. Men så är livet ibland. Vi har gjort så gott vi har kunnat. Vi har kastat och har fan inte ens druckit idag. Lite flyt med skicklighet. Att man prickar på de lite större fiskarna. Vissa dagar gör man det och vissa dagar är det som bortblåst. Så bara igår när röstan på sista kastet snaskar en 14.30. Det är kanske någon annan gör idag också och ändrar om tabellställningen helt och hållet. Men jag tror vi ligger sist. Ja, det tror jag också. Vilken jävla... Jag kan säga att det var en hela 2,6 hektos på Piglet Shad. Igen. Och du vet, alla de här fiskarna, om vi lägger ihop dem så väger de nog exakt lika mycket som Jiggars största. Om vi har tur. Ja, om vi har tur, ja. Ja. Titta. Fullt papper. Oj. 260. Vi har 380, 220, 320, 210 och 260. Ja. Det är fiske. Det här är ett sånt där färgbyte som är mycket, mycket mer för min skull än att jag tror att det spelar någon större roll för fisket. Men ibland får man lite energi av att byta bete. Känns som man startar om lite på nytt. Och det kan vara nog så viktigt ibland för att ha koncentrationen uppe några kast till faktiskt. Det är särskilt om man har fiskat en lång dag. Bara haft några kortare perioder med aktivitet. Då behöver man göra de där små extra grejerna för att hålla igång. Och ibland kan det vara att byta färg.
eller fastna i botten. Så var vi loss. Men nej, sånt gör skillnad. Så det ska man inte underskatta. Jag vet inte vad det är. Det känns inte så där kloss. Ja, men det är nog helt okej ändå. Va? Nu tappar greppet totalt. Helt okej? Det där är ju kilofisk. Nej, det är det inte. Men... Va? Helt. Vadå ingen kilofisk? Ja, men jag säger det, jag har ju tappat greppet. Ja. 1,27. Boja! 6 över kilot. 12,70. Ja, det kommer en större alltså. Ja, det där var lite konstigt faktiskt. Men ja. Lite bättre än vad jag trodde kanske. Så ja. Ta det lugnt. Bra eller? Ja, jag tror det. Jo, det. Eller jag vet inte. Jo, den är bra. Den är bra. Ja, det är fan en kilos igen alltså. One more. Nu såg det jävligt dum ut. Ja. Vilken min. Du då? Ja. Fy fan vilken min han har. Ja. Inte lätt. Ja. Det är inte lätt när man inte skapar ett fördelaktigt yttre. Det där är giggar. Nej, ja, vad säger jag? Giganten. Fan, giganten är det. Undrar om de har fått några giganter. Tror du? Nej. Men jag tror att jag håller på att börja få en smärre mental störning. Ja, jag med. Så du betfisksystemet där eller? Ja. Så kommer den abborre direkt också. Ja. Njam. Galning. Har du någon blade här? Astrovibe? Ja. Ja, det ligger i... Jag tänkte faktiskt testa det nu, bara sakta. Det är lite rassel i det i alla fall. Vi ser. Sista testet. Astrovibe och ett blade med faktiskt rätt mycket rassel också. Får fiska det väldigt sakta upp och ner. Jag tar hoven just in case. Hoppas den väger 8 hektar i alla fall. Jag hade inte gjort någonting. Det är ju en uppgradering. Ja, bara total inhalerat. Fan, jag har bara 15 gram. Då fick vi en liten borra här precis i sista minuten nästan igen. Jag tror i alla fall det är en liten uppgradering för oss. Ja, det är ju en uppgradering. Vi får kolla. Bara visste om det. Jag tror den största idag. Jag tror de väger 820. Jag tror 690. Okej. 073. 073? Japp. Alltså 730 gram. Yep. Ja, det är vår näst största fisk idag. Alltså han är Mr. Sista Kast. Han har gjort 2 sista kasten röstaren har gjort. Har han fantar fått fisk på. Den här, de här 2 dagarna. Det är magi. Jäkla fina de är alltså. Jäkla röda och härliga fina. Hej! Ja. Ja, det var ju ändå bra. Ja då Linus. Jag tror om dagen. Tror att vi ligger där någonstans. Eller där nere. Ja, vi ligger absolut sist. Det finns ju absolut ingen tvekan det här. Det är ju sämsta dagen i världshistorien någonsin. Så det finns det absolut ingen tveksamhet till. Jag tror inte att någon där kommer i kappjägare faktiskt.
Nej, det tror inte jag heller. Nej, det är omöjligt. Jiggar vi in och sen så är det ju... Får de CVC eller... Får de CVC upplevt till andra platserna. Mm. Men ja, ska man summera dagen då... Det finns skulle ingenting positivt att säga med den här dagen. Det är att den slutar om 2 minuter. Och vi får åka hem och käka mat. Och så kan vi glömma den här dagen så fort som det bara går. Och ta nya tag, kom tillbaka. Då ska du bara fokusera på den. Då ska vi bara fokusera på sista tävlingsdagen. För det här, det är bara spark in under dörrmattan. Så är det med det. Det är så frustrerande att veta att alltså, det här ljuset vi är just precis nu. Det är så stor sannolikhet att det är abborrjakt någonstans på sjön just nu. Att det är fisk som jagar aktivt och man själv inte verkar stå precis vid dem. Det är en ganska jobbig känsla. Dagen är över och det är dags för teamen att få se resultatet. Vissa har haft sitt livs abborrfiske medan några har haft det otroligt tufft. I scoreboarden för dagen kan vi se att Jiggar.nu lyckades att hålla borta Team Upplev från första platsen och det med råge. Truman och Adam från Team CVC knep en 3:e plats med böjda spön tätt bakom. Sportfiskegiganten slutar dagen på en 5:e plats och Team Sporting på 6:e. Med några riktigt imponerande fiskar idag så ser Big 3 för tillfället ut så här. Men med en fiskedag kvar så finns det chans att kasta om i Big 3-poängen som ju avgörs och delas ut i slutet av hela tävlingen. Efter 2 dagar kan vi alltså se att den totala poängen just nu toppas av Team Jiggar.nu, följt av Utmanarteamet och Sportfiskegiganten. Men det kan fortfarande kastas om för samtliga team. Snott en fiskjävel under kilot. Ja, fy fan vad gött. Helt ja, sjukt. det är riktigt sjukligt ju. Ja, det var... Satan, man är och skopat. Vi har inte ens vetat. Alltså vi har stått och vägt medans vi har drillat. Så här. Alltså vi har haft så sjukt fiske så Ja, det var bara hugg. Alltså vi har säkert... Ja, jag vet nu många. Nej, jag vet inte. Johan, han börjar tveka på en 1200. Jag bara, den där är inte över kilo. 600. Jag bara, nej, vad galet. Ja, det är grymt. Stort grattis på. Ja, riktigt kul. Riktigt grymt. Ja, fan vad gött ja, att det vi var kom. fantastiskt. Och de, jag trodde... över 1100. Men vad händer i toppen då? Det är 14-10 båda. Ja, de är båda stora. 14-10, 14-10. Ja. Fan, det är fina fiskar alltså. Riktigt bra. Men... Vi kommer 3 på 3220. Vilken showjiggar. Well done. Men det är kul även med Upplev. Men jag trodde ju på Upplev. Jag trodde på Håkan och Milton. Alltså, de är jag duktiga ratade på det dem här. nästan som värst. Som usual suspect. Men jiggar, jag är sjukt impad. Det är coolt. Du ser vilken skillnad det är alltså. Vi var inte tillräckligt bra, Adam. Vi var inte på dem. Nej, men de gjorde något som inte vi gjorde. Så enkelt är det. 2 team har ju fiskat outstanding. Det är roligt. Jiggar vann. Alla fiskar över kilot. Hatten av, grabbar. Hatten av. Upplev är också grymt fiskat. 5493 fiskar. De har lika stora fiskar. 14-10 på topp båda 2. Nej, det är ju inte sant. 30 gram. Vi är 4. 30 gram efter utmanarna. 30 gram. Ifrån 1 poäng till. Ja. Det är ju... Ja, vad säger man? det finns ju knappt. 30 gram. Ja, en 4:e plats. En 4:e plats. Det är 3 poäng till. Ja, det är en liten sån på den. Väldigt liten. Ja. Jäklar du. Var alla över kilo, Jiggar? Jiggars, fy fan. Upplev har... Oj. De har fått enorma fiskar på eftermiddagen. Ja.
Jiggar upplev utmanarna. Böjda och giganterna har också fått en del. Ja, massa. 940. Knappt sist. Ja. Vi är Där är vi. Nej, men det här blir spännande. Vi är ändå med i matchen nu. Absolut. Känns det som. Så det var det här jättebra. kan gå hur som helst. Alltså, Ja. Jag vet inte hur vi ligger till nu. Vi måste räkna på det. Ja, vi får hem och räkna på det. Och så tar vi ännu större imorgon. Ja, då måste vi fastna i mig. Ja, Då måste vi klippa hem det. Det måste vi Det göra. finns inget annat. Vi ska toksnaska. Ja, men vi har jobbat som kanonbra idag. Fy Fan, vad så gött. bra. Skitbra. Härligt. Nej, kul Adam. Bra jobbat. Samma, du var riktigt bra. Super. Dito. Och vi skickar ju med Mojo Boats Rapala. De drog ju 6 poäng. Och vi drar med oss 3 poäng. Så det är 9 poäng som går över till nästa utmanare i nästa program. Det får ni reda på då. Stäng av den jäveln. Nu ska de få båda. Glöm inte kolla på nästa veckas avsnitt. Och då är det slutlägg för dem. Då får vi ta tillbaka. Fanan. Missa inte det. Nästa vecka abborrfemman. Och missa heller inte att följa Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram. Vi ses på finalvattnet i nästa vecka.